Kör! Startarna går till dagens nionde lopp. Till ledning 1, Ville Blanche, närmast följd av 2, Ruben Egel. Sen följer som tredje häst 3, Kung Gustav. Sen har vi i andra spår 10, Scargi. Vi har längre ner på innerspår 4, Vemyras Molle. I täten 1, Ville Blanche. Nu med 3, Kung Gustav rygg. Första häst i andra spår. Där har vi 2, Ruben Egel i Vinner. Som tredje häst 4, Vemyras Molle. Med i andra spår 10, Scargi. 500 meter passeras på 18,3. Invändet som fjärdest följer 5 Otto Samok. Vi har i andra spår där 7-3 Ribstone. Så följer 6 Dockock på innerspår. I andra spår följer 9 Masse Palema. Vi har sen 8 BBS Gnidde. Och en avslutande 11 Ayadara. Via tredje spår avancerar nu 10 Scargi. Vi har i täten 1 Ville Blanche. Fram i tredje spår då 10 Scargi. Vi har de här upp till varvning. Ett varv som ledandet Ville Blanche passerar på 18,5. Får nu här ett varv till mål i andra spår 10 Scargi. Rygg på ledaren följer 3 Kung Gustav. I andra spåret utvändigt 2 Ruben Egeli. Vi har sen 4 Vemyras Molle. En avancerande 7-3 Ribstone. Vi har längre ner på innerspår 5 Atos Amok. Vi har med sen en 9 Masse Palema. Vi har 11 Ayadara. Vi har invändigt 6 Dockock. Ute nu på den sista bort i långsidan ser vi en längs ledning ett Ville Blanche. Vi har fram via tredje spår 7 3 Ribstone. Längre ner också i spåren 9 Masse Palema och 11 Ayadara. Mindre än ett halvvarv till mål. Förledande heter Ville Blanche. Går in i slutsvängen igen längs ledning. Närmast fulla 7-3 Ribstone. Vi har ryck på ledaren 3 Kung Gustav. Vi har fått en lucka till 10 Scargi. 4 Vemyras Molle. Vi har i spåren 11 Ayadara och 8 BBS Gnidde. Ur slutsvängen in på upploppet är ett Ville Blanche. Närmast fulla 7-3 Ribstone. Vi har de inne på upploppet. Vi har i andra spår med övertag nu 7-3. Therese Ribstone har mindre än 100 meter till mål. Närmast följa vet Ville Blanche, 11 Ayadara. Vi får en ett mål 7, Therese Ribstone.